Trött hösthy och lite besvärliga rynkor ska det handla om nu. Ja, Annika Forsgren är här, vår skönhetsguru. Och du ska trolla bort bekymmersrynkor. Ja, men jag tänkte det. Eller? Precis, jag har med mig lite produkter som ger en direkt effekt på linjer, påsar under ögonen, kråksparkar, tunga ögonlock. Vad är första? Vilket bara sätter sig det säger mest? Alltså det är lite olika beroende på hur man rör sig. För vi har ju dels åldersrelaterade linjer som man får med ålder, allt eftersom man blir äldre. Ja. Och sen har vi mimiska linjer som faktiskt kan visa sig i rätt tidiga år. Det klassiska är ju den här arga rynkan, ni vet. Ja. Som kan göra att man ser väldigt arg ut. Det är ju inget farligt och inget man måste ta bort om man inte vill. Nej. Men det är många som kanske upplever att de får säga, vad arg du ser ut. Eller att man har väldigt tunga ögonlock som också kan vara genetiskt. Mm. Där man kanske ofta får höra vad trött du ser ut. Och det kan vara besvärande. Men det finns lite bra saker utan kirurgi som man kan ta till. Arga rynkan, Niklas Wikegård, titta nu. Ja. Precis. Du har med dig två modeller. Ja, det har jag. Berätta, jag har med mig Eva här. Och så har jag med mig Percy. Och jag har tagit med mig lite olika åldersgrupper. Och både tjej och kille. Så att förvisa att det här är faktiskt någonting för alla. Mm. Så jag tänkte till dig, du ska få hjälpa mig här och assistera lite. Och vi ska börja på Percy. Mm. Och jobba med en produkt som stramar åt huden. Det kallas för face tightener. Ordet säger liksom allt. Ja, men är det för att ta bort... åldersrynkor då till exempel. Ja, det jobbar egentligen på allt. Så att du kan jobba, har man problem med arga rynkan kan man jobba på det. Men om vi tittar på Percy här till exempel så tänker jag att vi jobbar lite runt ögat. Släta ut lite under ögat. Jobba lite på de här fina linjerna längs med ut mot tinningen. Och även kanske kan man ta lite här i pannan. Får man fråga Percy hur gammal du är? 63 nu. Ja. Du har ju väldigt lite rynkor. Väldigt lite. Tack snälla. Ja. Men är du besvärad av rynkorna egentligen? Nej, det är jag inte. Utan... Nej. Men det här medlet kan vara kul att prova. Ja, men det är absolut. Då gör vi så här. Du håller i den, Percy. Yes. Jag applicerar. Precis. Tilde, du ska få jobba utifrån din... Här. Där. Och så ska du få en pensel. Så jag börjar. Nu börjar du. Och nu måste du tänka på att du ska applicera tunt. Ja, du kan ta på den sen. Och så arbetar du utåt, uppåt. Jajamän. Det är så vi jobbar. Precis. Och så väldigt, väldigt tunt. Tar man för mycket så kan det bli lite mjölig kant. Men det är inte någon fara det är ingen om fara. Jag råkar hälla i ögat? Liksom. Absolut inte. Man får bara dutta bort det med en liten topp. I ögat ska det väl kanske inte vara. Och så ut mot hela tinningarna. Får jag sätta igång dig på Eva också, Annika? Ja. Så är du igång så ska Precis. Du få hålla på över nyheterna. Vad ska hända där? Bara ja. Kort. Eva tänkte jag mer jobba på att ge ett litet lyft till ögonlocket. Och Eva är ju bara 34, så du har ju liksom ingen ålder. Men däremot så kan det ju vara så att man har lite tyngre ögonlock. Eva är inte jättetunga, men det blir ändå en väldigt stor effekt. Och det här kan ju vara någonting som är besvärande. Så jag kommer jobba med såna små silikonstripes och sätta på. Så jag kan börja här på ena ögat, och så ska vi titta sen på resultatet. Gör vi så. Då håller vi på med det här efter nyheterna och då ska det också handla mer om manbun. Vi har snackat om hur man ska bli av med rynkor och linjer i ansiktet på ett kick. Om man vill. Utan kirurgi. Och vad har vi kommit fram till? Ja, men jag tror vi har kommit fram till att man kan det, eller hur? Ganska, och det här vi visat idag, det ska man veta, det är temporära grejer. Man sätter på det, man får en effekt, man tvättar bort det. Ja. Annars är ju hudvård långsiktigt. Bredvid dig, Annika, finns två testmodeller. Det är Precis. Eva och det är Percy. Vi börjar med Eva och titta på hur hon såg ut före. Just det. Vi satte igång med det här experimentet. Det här är Eva före. Eva är 34 år gammal och har väl inte en rynka så långt ögat når. Men du gjorde någonting annat. Exakt. Här har vi jobbat lite med ögonlocket som inte jag tycker, men som Eva ibland kanske känner att det är lite... Liksom, lite tyngre och man vill plocka fram så man ser själva ögonlocket lite mer. Kanske speciellt när man ska sminka sig och så. Så det jag har gjort på Eva är att använda mig av små silikonstripes som finns egentligen i olika storlekar beroende på vilken storlek man har på ögat. Så helt enkelt klistrar man på dem på ögonlocket. Så om du blundrar, Eva, så ska jag visa. Nu har ju Eva de här redan på sig. Men jag kan visa ändå bara hur man går tillväga. Då lyfter man ögonlocket lite så här. Så sätter man den här lilla silikonstripen precis där man har sitt lilla veck egentligen. När man blinkar. Så. Och den är helt transparent. Och den här går också utmärkt att sminka på. Och så tittar du upp. Nu har ju du dubbelt, Eva. Då får man helt plötsligt att man får fram den här ögonlock precis ovanför franskanten. Ja.
Ah, det är typ så att man tejpar en tejpar ihop ett typ ett så, höll jag på att säga. Ja, jag måste bara göra så här. Tycker du att du ser och känner någon skillnad? Nej, det känns ingenting. Att du känner ingenting? Nej, det känns inte. Nej, det är ju för sig bra. Men när du tittar på dig själv, har du hunnit se liksom? Ja, jag ser skillnad. Du gör det? Mm. Ja. Så det känns för dig bättre? Det känns jättebra. Ja, men då så. Mm. Det är ju huvudsakligen man är glad. Just att man kan sminka över det, så blir det väldigt, väldigt användbart. Hur svårt är det här på en skala? Alltså det här är väldigt enkelt. Jag tycker alltid att såna här saker så behöver man träna några gånger. För som sagt, de här finns i olika storlekar. Alla ögonlock ser olika ut och blir lite beroende på vad man vill ha för effekt. Mm. Man får prova ett par gånger på sig själv. Mm. Men efter 3 gånger så är det no problem. Då sitter det. Yes. Ska vi till din kille? Ja, nu ska vi till Percy. Det är min kille det. Mm. Exakt, ja, Percy. Ska vi se här. Ska vi kika lite grann först bara på hur Percy såg ut innan vi gjorde någonting? Är det här förebilden? Mm. Snygg kar, tycker jag. Men det du tittade på, Annika, det var linjerna. Precis. Berätta. Jag tänkte lite att vi skulle jobba med linjerna runt ögonen. Mm. Även om de inte är många, men så kan det göra att Percy ser lite tröttare ut än vad han faktiskt är. Mm. Så där har ju du jobbat tillsammans med mig då med en, vad vi kallar en face tightener, alltså en produkt som stramar åt huden egentligen. Aha. Och lite i pannan tog jag också. Och lite i pannan, precis. Och kolla! Nej, men är det inte galet? Eller är det bara jag? Vad tycker du, Peter? Ser jag du såg någonting? Också när jag gick förbi Percy tidigare så bara, what the... Där är före. Mm. Där är efter. Det är lite... Där är före. Där är före. Och så tittar vi efter. Jag tycker det syns. Ja, men vad tycker du själv, Percy? Fantastiskt. Det stramar lite, men ja, det har gått ner en storlek i ansiktet, va? Ja, lite så. Ja. Men du, är det här någonting som du skulle kunna tänka dig att använda? Ja, varför inte? När man kanske går på en fest. Mm. Kan man nog prova på det, det så tror jag. Lite piggare. Du vill också visa att det kan bli lite vitt. Precis. Det man ska tänka på när man lägger på den här är att man lägger väldigt tunt. Mm. Annars kan det bli lite så här vitt mjöligt. Jag har låtit det sitta här för att visa det. Mm. Men då tar man bara en lite fuktad bomullstuss och duttar kring det så får man bort det. Mm. Och det här är alltså en produkt som funkar både på män och kvinnor och i alla åldrar. Finns det några risker med produkten? Det finns inga risker. Den här stannar bara på hudytan. Gör ingenting på djupet. Inget ta bort det för alltid. Så du tar bort det sen så är det borta. Är man lika skrynklig som vanligt? Ja, då är det som vanligt. Ja. Så att, det är en temporär facelift. Hur länge håller det om man sätter på det på morgonen? Alltså, sätter du på det på morgonen så håller det till kvällen. Så du kommer inte tappa ansiktet under dagen. Kom hit ni tjejer. Vi säger tack så mycket till Fred, eller till Percy och Eva. Och vill ha ett sista allmänt tips liksom, om man ska boosta upp hyn på hösten. Vad säger du då? Ja, men precis. Jag tänkte som ett komplement till de här direkta så måste man jobba lite mer långsiktigt. Eller måste, men om man nu vill jobba på linjer och så. Mm. Och då tänkte jag prata om 2 hudvårdstrender. Jag har ju pratat mycket om serum. Mm. TV4 här. Och nu tänkte jag prata om någonting som man pratar mycket om som heter booster. Ja. Mm. Och en booster fungerar som en katalysator till serumet. Så att det har man alltså innan sitt serum. Och det finns många olika. Det här är med A-vitamin. A-vitamin eller AHA är 2 klassiska bra ingredienser för just anti-age. Så booster, serum och sen så en liten klick sånt här. Det roliga med den här, just som du tog på Percy, det är ju att den faktiskt inte kostar 1 miljard. Nej. Vi på TV4.se, just det, vi stoppar där och så får vi hänvisa till TV4.se. Absolut. Tack så mycket, hörni. Stort tack till er. Stort tack, Annika. Tack. Roligt tycker jag. Ja.